I Sverige har inte staten något ostmonopol. Det innebär att det finns några olika sorters ostar att välja på i vanliga matbutiker och det finns speceriaffärer som är specialiserade på ost som antingen har ett väldigt stort utbud av ostar eller specialostar som vanliga matbutiker ofta saknar. Det kan jämföras med mer planekonomiska länder som Nordkorea eller Kuba där man i bästa fall har två sorters ost att välja på det stora hela. Och ni som kommer ihåg hur alkoholmonopolet såg ut i Sverige före mitten av 1990-talet känner säkert till hur ett monopol påverkar utbudet. Vi som gillar olika ölsorter ogillar monopol. Systembolaget hade en handfull sorters dålig öl från sina egna bryggerier som också hade monopolskydd. Ingen i hela Sverige visste vad en IPA var. Ingen i hela Sverige visste vad ett mikrobryggeri var. Ingen i hela Sverige sparade ut skägget och klädde sig i toppluva för att fråga efter något lokalproducerat, för något sådant fanns inte. Sedan dess har Systembolaget tappat försäljningsmonopolet och agerar nu i konkurrens med näthandel och privatimport. Det har förvandlat bolaget från dömande butiker där man får be personal över disk att få köpa en flaska till attraktiva butiker. Sedan dess har Vin & Sprit förlorat tillverkningsmonopolet vilket skapat ett gigantiskt utbud av olika småbryggerier med sina egna speciella närproducerade produkter. På mycket kort tid mångdubblades Systembolagets sortiment och sorterna blev inte bara fler, det blev bättre kvalitet. Det Nordkorea och Kuba har lärt oss om planekonomi och monopol har spelats upp framför våra ögon i Sverige. Varje avvecklat monopol har gynnat den som vill ha någonting annat än statlig Explorer-vodka. Så frågan är vad som händer när vi avvecklar det sista alkoholmonopolet, nämligen Systembolagets butiksmonopol. Kommer matbutikernas pittoreska utbud av folköl ersättas med endast Explorer-vodka? Nej, det är inte vad marknaden efterfrågar. Explorer-vodka finns redan idag på Systembolaget. Det marknaden vill ha är produkter från de mikrobryggerier som inte kan leva upp till bolagets krav på volym och leveranstakt. Alltså de brygder som är ännu mer lokala, speciella och unika. Det innebär också att alla de orter som inte har något systembolag kan få en egen liten speceriaffär med produkter och att invånarna där får samma privilegium som dagens storstadsbor har, nämligen att få köpa sin dryck i butik istället för på postorder med leverans dagarna efter. Även om en liten lanthandel kanske bara har fem sorters vin att välja på, så är det fem sorter fler än vad den har idag när staten har försäljningsmonopolet. Och det finns goda skäl med att vara försiktig när folk målar fan på väggen inför avskaffandet av butiksmonopolet, för omdömet är inte alltid på topp. Danmark, som aldrig haft något statligt alkoholmonopol, har ett större utbud av öl och vin än Sverige, vilket inte motbevisas av den här lilla matbutiken som bara har fem sorters vin. För med ett monopol hade den haft noll sorter. Den mest absurda diskussionen kommer från ett förslag om gårdsförsäljning av en begränsad mängd alkohol till den som betalar inträde för en guidad tur på ett bryggeri. Motståndarna målade upp skräckvisioner om alkoholister som åker ut på landet, betalar 300 kronor för en guidad tur för att erhålla rätten att köpa en flaska lokaltillverkat äppelvin för 200 kronor. Om det sker istället för att han slinker in på det lokala bolaget och köper en flaska Explorer-vodka för en hundring så kan jag tycka att det är någonting bra, men jag tror inte att det kommer bli så. Det är hög tid att ge andra näringsidkare en chans att närvara där staten som ensam aktör inte finns idag. Vi kan alltid rulla tillbaka till endast statlig Three Towns om det inte blev bra.